Ayo, Mr. Pimplosh, när du klar för en text? Ah yeah, visst den är grav så, handlar om sex? Ah yeah, den handlar faktiskt ganska mycket om det. För att dralla lite moral, prata om AIDS och HIV så ska jag putta den med. Yeah, fortäll en historia. Jo, det är en fans klassiker som jul och retoria. Så putt på din änglig gloria, men bli med på leken. Och dralla ingen press, men shit, då kommer den präken. Detta handlar om en vän som var ett rå med kvinnor. Han låg med kvinnor, puttet sin stå i kvinnor. En urslålig vinner, när du kom till checking. Körte Playboy-stilen där. Damer syns att han var en checking på en fräcking. Han gjorde massa grove ting. Han brukte sällan sänga sitt i soveting. Så vad skedde? Han tänkte kunna huvud på tism. Ah yeah. Så han glömde putt en luv på tism. Av den denna man går. Alla samman råder hej Björn Eidsvåg. Det ligger om mor i sig. Och gudde med en stackars kam. Yeah yeah. Och den denna stackaren går. Alla samman råder hej Björn Eidsvåg. Ja, den man fick hiv, check notisen i avisen. Nu blir han kallt tillsammans som han duden som han spelar mans prisen. Jag sitter där brisen och fortäller om trusefäller, alias musefäller. För players de må tänka klart med bägge hoder. Där slipper vi flera, Björn Eidsvåg episoder. Och tror du att jag spöker G? Shit, då ändrar du upp som Freddie Mercury. Läs någon böcker G och pröva håll dig smart. Köp en packe med profil, det är i hvert fall en start. Som en som utöver dart och den med duden en spiller. Jag är hard som en gamling på Viagra-piller. Orda och killer, rapper den med den eller dicken. Check supertekniken, fortsatt nu med den på micken. Jag beskytter den här dicken och lever mitt liv. Utan gästupptredner ifra AIDS och HIV. Så var den där med gangstern går. Ingen tør å rope hei Bjørn Eidsvåg. De vet at du er ALB, ikke HIV. Yeah, yeah. Og for den denne gangsten går. Ingen tør å rope hei Bjørn Eidsvåg. De vet at du er ALB, ikke HIV. Noen tror at for å få HIV så må du være homofil. Men du kan få det også uten alle juridsens stil. Og er du i tvil, ring til WHO. Du vet at Gro hun har ingenting på o. For de er så god til å informere gutter og jenter og horny studenter. Selv på eldre senter har jeg med seminarer. Jeg tar med meg en p-film og peker og forklarer. Og svarer på spørsmål fra de eldre folka. Kan man ha samleie mens man danser polka? Ja, er du helt korka? Selvfølgelig kan man det. Bare husk å ta prevensjonen med. Jo, de sier at oral er så full av moral. At min stil er full av piss som et urinal. Du er sinnssyk og gal. Det har ingenting å si. For navnet er ikke Eidsvåg, det er R-Will-B. Så hvor den denne gangsten går. Ingen tør å rope hei Bjørn Eidsvåg. De vet at du er ALB, ikke HIV. Yeah, yeah. Og for den denne gangsten går. Ingen tør å rope hei Bjørn Eidsvåg. De vet at du er ALB, ikke HIV. Stop, stop and howl. Stukke, stukke, stop, stop and howl. Stukke, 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 stop, stop and howl. Stukke, stukke, stop, stop and howl. Stop, stop and